Niklas Karlsson heter jag och har varit helt blind sedan födseln. För en tid sedan så jobbade jag i en musikal i nästan ett års tid. Under en föreställning så fick jag möjlighet att få vissa scener ur den musikalen syntolkad. Och trots att jag varit med under repetitionerna så var det en helt ny upplevelse för mig. Syntolkning ger mig möjlighet att på jämlika villkor få ta del av det samhället har att visa.